Årstiden visar verkligen vad den går för. I could see this through. I could wait another night. One more night, one more night. I could fight it through till the darkness turns to light. One more night, one more night. Say it's gonna be okay. 'Cause this winter is so long, feels like it's haunting me. Say there's gonna be a change. Årstiden visar verkligen vad den går för. Det betyder regn, mulet, ruskigt skulle man kunna säga. Typiskt höstväder. Och såklart har vi valt vi valde de här dagarna att dra ut med husbilen eftersom jag ska lämna in husbilen på en verkstad där de ska fukttesta den. Och då passar det bra att åka ut några dagar innan det. Och då är det såklart så mycket höst. Men det hindrar oss inte. Vi kan gotta till det inne i bilen istället. Få upp lite god värme och så gotta till det med lite gött att äta och dricka förhoppningsvis. Så nu åker vi ut på en liten husbilstur och ni får faktiskt hänga med. Nu har vi valt en liten ställplats med 3 platser bara. Och den ligger vid havet. Så att det blir första anhalten. Och det står att det är öppet året runt och att det finns dusch och el och allt möjligt där för 100 kronor. Jag vet inte, det kanske bara är på sommaren. Men vi får se. Den är i alla fall öppen året runt så det blir spännande. Här nere är det. Det ligger en massa båtar på land nu. Kanske inte finns 3 platser nu då. Se då. Ja. Det står ju året runt. Så det är mycket båtar här på sommaren då. Ja. Det är ju stora segelbåtar. Jag kan inte lyfta det här. Det måste de ha haft mobilkran eller. Det här vill hjälpa. Ja, kanske. Får stå här då. Det är inte så skitigt heller tror jag. Så ganska rakt ut också. Jag har inget att luta lite framåt nu. Så, då har vi kommit fram och ja, det var ju kanske lite som jag hade förväntat mig. Toaletter och sånt funkar inte, det är avstängt. Vi fick ringa telefonen, men stod det på väggen där. Och swisha valfritt belopp. El fick jag tag på. Så det var ju käckt ju. Kan vi köra med el här. Och så swishar vi valfritt belopp. Det stod en 100 i appen så jag tycker en 100 känns som ett bra alternativ. Ja. Nu ska vi äta lite lunch i form av stekt korv. Den blir bra bajerst. Och så lite Lägg av. kryddig korv och bröd och lite majonnäsgurka som du kallar det. Vad tror du? En strongbow som kommer fram going. Ja, vad gott. Den här Falcon Bayers, den är så jäkla god alltså. Ska du smaka? Nej. Jo. Lite speciell färg på burken. Ja. Den är fyllig. Bärnstenslager kallas det. Men kolla vad konstigt det ser ut på insidan, bubblorna. Jag trodde det var imma på glaset. Det kanske är diskmedel. Är det du som har diskat? Nej. Det vet jag inte. Det luktar ganska gott. Ja, det luktar jättegott. Det luktar jul. Det var inte bäst därför. Skitgod. Det var faktiskt god. Om du undrar vad det är som brusar i bakgrunden så kan jag säga att det är mikro. Nej. Airfryer, inte mikro. Och där i har jag något gott. Vi har suttit och gottat till. Du lyssnar på nyheterna nu. Och så ska jag äta lite gott. Tillsammans med vaniljsås. Och så lite kaffe. Ska få se vad det är för någonting. Äpplepaj som Carola gjorde igår.
En sak som är jäkligt käckt också med airfryer, den är käckt väldigt mycket, men man kan rosta bröd i det. Och göra vitlöksbröd. Och så kan man göra vitlöksbröd, ja. Och så kan man värma pajen. Som vi ska ha till allt det gottiga. Nu har jag lärt mig då idag på efter 5 att man... Ska vara en nunnefis. Det ska vara en nunnefis. För att då sparar man flera tusen bubblor. Ja! Där, nu! Oskulden nunna. Jag har nog skuld. Nu ska vi se. Ja, jädrar vad det bubblade. Du gör en Instagram-bild eller tallrik med det här. Det skiter jag i. Jag måste börja äta nu. Jag är så hungrig och jag bara känner hur gott det luktar. Ja visst. Jag vet att det luktar gott. Men... Han gjorde mål direkt. Ja. Nu börjar dimman lätta här. Förut såg man ju inte utanför bryggan här. Jäklar, det är långt där borta. Jag vet inte om man får med det i kameran. Men det liksom rinner dimman ner som en flod i skogen. Det ser fräckt ut. Ankaret i trädet. Natten mellan den 20 och 21 1906 rasade en svår nordostlig snöstorm längs Hälsingekusten. Ovädret och tjockan fick galeasen Enigheten som seglade längs kusten och sålde stengods att stranda på Aguns nordöstra udde. Under nattens lopp slogs som sönder helt. Hela besättningen som utgjordes av 3 man omkom vid förlisningen. Det var värst. Det var ångpannan från båten Svea det här. Så har vi Njutångens Tjockens hembygdsförening och fiskemuseum där. Vi är väl här nu tror jag. Och Sofieholmsforsen heter detta. Och tydligen så är det ett kraftverk. Vacker tegelstensbyggnad måste man ju säga. För jäkla fin alltså. Här har de tagit kraften från älven här borta och så använt och gjort ström. Förmodligen. Ja, här ser man att det har runnit vatten förut. Här är gamla fundament som det har legat någon rör i. Fortsätter hela vägen upp där. Det är en rejäl port där. Så jäkla oväntat alltså. Det här hade vi inte räknat med. Hade ju ingen koll på att detta fanns här. Och vi tog en sväng med hundarna nu i morse. Men så hade jag inte med mig kameran. Alltså så orutinerat att inte ta med sig kameran. Man ska alltid ha med sig mobilen eller en kamera när man går iväg. Annars så missar man saker. Så jag gick faktiskt, eller när vi gick tillbaka så tog jag kameran och gick ut igen. För det här vill jag ju inte missa. I och för sig tog Carola lite foto med sin mobil då, men jag tänkte jag vill filma lite. Inga filter på den här filmen nu, utan ni ser vilken dimma det är här ute. Det är verkligen dunkelt i dimma och hösten ligger tungt på här. Så att färgerna är ungefär så som det ser ut faktiskt. Ganska så bleka färger. Riktigt höstlikt skulle man kunna säga.
lite historia kring området. Det är naturreservat det här faktiskt. Och skyltar lite varstans om olika saker som har hänt i trakterna här och så. Men helt klart värt att promenera hit om man nu tar sig ner till den här lilla båthamnen någon gång. Båthamnen i sig idag är ju grått, blött, grus, smutsigt och lite si och så. Vattnet är avstängt, finns inga toaletter, duschar, inga soptunnor, ingenting, så att man kan bara åka hit och parkera. Däremot så fick vi ström och jag ringde igår och frågade så att vi kunde få ta strömmen och det var inga problem. Så att vi har haft ström i natt då. Men det har varit lite väl varmt kände jag i natt. Ja, det här var kul, det här var jättekul. Jättefint område där husen som ligger här alldeles ovanför strandkanten ligger ju superfint alltså. Hur jäkla fint som helst. Och där nere är ankaret i trädet som de skrev om ett ankare här någonstans. Snäckmorsbarn Johan Sundqvist tillvaratog ankaret från vrakspillena året efter förlisningen. Och så har de hängt det på trädet. Kanske svårt att se, men det hänger där. Är det smörgås där? Ja. Vad är det för en då? Favoritsmörgås. Här på ostkusten så är det rätt så gott om orrskär. Om ni kollar där så ligger det en orrskär. Den heter orrskär. Den båten, den motorbåten längst ut där. Och en sån hade jag i många, många år. Som jag kuskade runt med på västkusten. Många sjömil till Rygga la jag med den båten. Det var en jättetrevlig båt. Och idag säljs de faktiskt till småpengar. Så att en bra båt, en billig båt idag. Ja, då tänkte vi lätta härifrån. Och ta oss in mot Hudiksvall, Glada Hudik. Inte helt säker på var vi ska stå någonstans, vi får se. Men vi åker in till Hudik och så letar vi en plats att ställa oss på. Får vi se vad det blir. Jag såg att det var ett torp till salu i närheten av Bollnäs nu för 465 kronor. Men det var bara 44. Inte 465 kronor. Eller 1000. Men det var bara... 44 kvadrat. Jaha, ja, men vad fan, det räcker. Hälften av vad jag har det. Finns det lite grann där ute så räcker det gott och väl. Annars satt man ganska gött i den om det inte varit så jävla djup. Hittar du något? Det måste vara någon som matchar. Men jag har grönt helst. Och de är inte med bruna toner i det. De här två passar väl ihop. Ja. Så, nu har vi inhandlat lite fina grejer till kommande äventyr. Och nu ska vi åka ner och se var vi ska ställa oss i Hudik. Vilken ställplats vi ska ta. Här står det faktiskt avgift. 9 till 16 är det avgift. Vi får betala 2 timmar. Här står det avgift 9 till 16. Ja, jag ser det. Det kanske är på vardagarna. Här nere tänkte vi att vi skulle ställa oss. Nu har det ställt sig någon där du tänkte stå. Har du det? Nu lutar vi framåt, men det vill ju inte åt rätt håll i alla fall. Ja, rinner vattnet av. Står vi framför bröderna så har vi havsutsikt och så här. Ja, men det här känns bra. Här kan vi fika nu och titta på utsikten och äta lite lunch och grejer. Och sen så ska vi äta på restaurang. Kom tåget igen. Carola vill gå på Clas Ohlson så det letar vi efter nu. Sitt. Ja. Restaurang Apa. Det var jäkligt mysigt inuti. Ja, det var det. Här har vi aldrig varit förut. Och jag var. Ja, inte jag. Att de har öppet klasshus. Där var gullig den lilla.
Man kan klappa ihop om man inte använder dem. Man ställer i skåp och grejer. Det finns stora också. Då kan man ha i bagagen kanske. Kolla här. Och så kan man stapla dem på varann. Och så blir de så här platt när man... Ja, här finns mycket roligt här inne också. Här var det djupt. Han satt på snubben en halsduk. House of Kindness. Det var mycket grejer som... Det var gulligt. Det var annorlunda. Ja, det var annorlunda. Det var ett gammalt hus liksom. Ja. Fast det lyste lite dåligt. Det här var fint. Passar till våra kuddar vi köpte. Ja. Det var mycket som var fint här. Här går tåget in under hotellet. Det måste ju låta jättemycket där uppe i baren. Det är hotellbaren som är där uppe tror jag, eller restaurangen. Det måste ju skaka alltså. Så mycket. Jag står och diskar och vi är fortfarande kvar i Hudik, glada Hudik. Och jag har sån jäkla allergi och jag har haft huvudvärk i en vecka nu känns det som. Nu hittade jag faktiskt här i husbilen en sån här migränspray som jag har. Jag trodde inte jag hade någon sån kvar men det var ju väldigt käckt för nu börjar huvudvärken att släppa. Men så slog det mig att fan, vi måste tumma toatanken för den börjar bli full. Det är bara att börja vänja sig, sa Carola då. För jag sa, vad fan så ska vi tumma den? Det är bara att vänja dig för det är så här det kommer bli framöver. Jag vet inte vad hon menar med det. Kan du fundera på? Så nu är nästa steg att hitta någonstans och få tömt toan. Och så kanske vi ska åka och fylla lite gasol. Jag vet inte riktigt ännu. Kan jag dra ner byxorna här eller är jag utanför bild? Ja, jag tror det är utanför bild. Nej, vi har varit ute med hundarna och jättefint faktiskt idag. Det har regnat hela natten. Och jag sover inte jättebra i bilen när det regnar. En del tycker det är jättemysigt, bland annat Carola när det regnar, fast hon har inte sovit ändå. Så vi har inte sovit någon av oss egentligen riktigt i natt. Ja, nu skiner solen. Och nu ska vi åka en väg härifrån Hudik som vi inte har åkt tidigare upp mot Ljusdal. Och sen ska vi ner via Järvsö. Och jag har aldrig åkt där heller. Vi har åkt upp till Träslottet en gång. Det är samma väg fast från andra hållet. En bit sen vände vi och åkte hem igen. Det ligger i Arbro. I Arbro, ja. Så jag åkte till Arbro men inte längre än så. Nu kommer vi från andra hållet. Undrar om inte Peter Stålberg är från Arbro. Jo, han äger något bryggeri där tror jag. Eller om han är från Båstad. Det var ju någon följare som rekommenderade någon camping där. Vägverket har en rastplats i Ljusdal åt det hållet vi ska då. Eller vi ska ju mot Ljusdal och till Ljusdal. Så då kan vi faktiskt tumma toan där. Och det är inte så långt, det är inte mer än 5-6 mil dit. Det blir perfekt, vi åker. Vad är vi nu? Delsbo. Är det Delsbo det här? Här inne fanns det ställplatser vet jag. Eller camping. Jag kommer Delsbo Stintan ifrån. En massa skyltar. Mat, fika, affär, bensin, service. Man ska stanna här. Har du sett vad mycket fågelholkar? Delsbo fornvård. Textilmuseum. Trävaruindustri var det där. Den fick jag ut lite grann. Och halva järnsubstansen som för. Nej, det tror jag inte. Det som fanns kvar. Det ligger lokala korvbojar. Thaimassage. Det är så suspekt typ. Ja, en husvagn. Och så såna här lampor. Kärringgrillen var det här. Den såg fräsch. Och så bilverkstad. Nej, däckverkstad var det. Two Monkeys. Det är också en liten restaurang. Food. Food, ja. Ja, massa grejer. Terapeuterna. Hassela och Bjuråker. Hassela är det billigt som var i huset.
Kläder och skor. Fan, de är näriga här. Ja. Jaktiga blomsterboken. Många restauranger. Frendo. Nya konditoriet, det lät ju gött. Solhaga. Champagneria. Ja, café och champagne. Champagneria, det är en Tandläkare också. Vad är den där då? Det är en liten rastplats och här är camping här nere. Just det. Här är det något stort fint. Nu har vi kommit in i Ljusdal. Nu har vi visserligen passerat massa affärer och grejer. Men Här är väl centrum. nu ska vi hitta Vägverkets Tömningsstation. tömningsstationer. Oj, vad mycket. Jädrar vad timmer. Grens textil. Tandläkarna. Delborg och Nordin. Pizzamoden. Där är det där inne. Ta andra Pizzamålet. rondellen. Står parkerad med husbilen där utanför. Var det goda pizzor? Jag satt utanför och käkade. Jag kommer inte ihåg. Kolla där vad gulliga hus. Kolla. Ja, det är jag. Ja. Det är lustigt. Jättefint. Det var gulligt. Miniatyrer. Kristina och kompani. Oj. Kolla här, en elgitarr och ett dragspel. Där har vi Sibylla. Vilket fint hus. Vad är det? Ja, man måste ju ändå säga att det var en hel del trevliga byggnader, äldre byggnader här i Ljusdal, och det känns som att vägen går igenom den här tätorten, rakt igenom huvudgatan så att säga. Så nu var vädret lite halvtaskigt, det regnade en del och det var grått och mulet, så det är klart att en solig fin sommardag så är det nog jättemysigt att stanna här någonstans och fika kanske. Campingen som vi kommer till senare, den ligger rakt fram på den här gatan, men nu ska vi svänga vänster här och leta upp Vägverkets trafikplats som heter Stavsätters. Och så på vänster sida ligger en liten sjö som heter Kyrksjön. Och så efter den nu när vi kör över en bro här så kommer Ljusnan. Och för er som följer oss så var vi ju faktiskt på ett litet ställe som heter Ljusne som ligger utanför Söderhamn. Och det är samma älv som rinner ut där. Det var där laxarna hoppade omkring alldeles vilt. Så här kanske finns lax i det här området också, det vet jag inte. Men nu ska vi till trafikplatsen så får vi se hur det ser ut. 2 stycken tror jag. Det var en som låg vid någon skidanläggning typ. Älvstoppet. Grill asiatiskt wok. Det låter ju gott ju. Ja, kanske äta lunch. Här är nog tömning va? Mm. Där måste det väl. Där får du inte Om köra. möjligt, Stanna gör där. en U-sväng. Sen sväng höger. Men jag fattar ingenting. Ja, man kan åka in från andra hållet. Ja, vi utifrån. kommer från fel håll. Du kan stå här. Det är en korvbar älskling. Ja, nu ska jag gå och se om jag kan tömma toatanken här bakom. Men jag får gå lite efter stället innan jag tar med mig. Ja. Älvstoppet heter Kör detta in så på att nästa väg. vi pratar om campingen. Vi ska ställa oss på campingen. Men vi har ingen bra käk. Så vi tänkte om vi äter lunch här och så Det finns både kebab och... tar vi lite ost och sånt ikväll. Om 200 meter, sväng höger. Men kan vi inte vänta till 12 i alla fall? Slängkvart. Ja. Vad gör det för skillnad? Äter här varje gång jag passerar. Minst 2 gånger per år. Har gjort det i nästan 10 år. Har alltid fått fantastisk mat. Sist tog jag hamburgare med strips. Hur fantastiskt kan det vara? Perfekta strips. Färskt bröd och färska grönsaker. Köttet var perfekt stekt. Väldigt mycket mat
Och otrevliga gäster. Otrevliga gäster. Hatar tanten i röd jacka som tog mitt bord när jag redan satt mig. Hon sa, det här var vårat bord. Men de innan hade precis gått när jag satte mig ner med mitt sällskap. Jäkla kärring. Finns det ingen recension på Snitsel? Det är en krog, mycket mat av alla sorter. Allt från kebab, sämsta tunnbrödsrullen jag ätit. Oj, det som jag kanske hade tagit. Nej, det får du inte göra, älskling. Nej. Vilket fräckt hus. Det ser ut som sån här gammalt cowboyhus. Som en gammal så här Saloon liksom. grosshandlarvilla. Det var ovårdat det där. Ja. Nu ska vi hitta campingen som ligger här i Ljusdal. Nu börjar det lukta gubbe och tant i bilen. Och hur luktar det då? Det luktar otvättad tant, otvättad gubbe. Nej. Men det är ju skönt att få ett ställe med dusch. Kolla vad fina färg det var på häcken. Häckarna. En kyrkogård. Så jag tror att det är en sån här självincheckning nu den årstid. Ja, det måste det ju vara. Det är ingen som sitter där nu. Det är förmodligen inte en enda bil. Visserligen är det helg, men... Härjedal. Sväng höger, sen sväng höger. Här är det. Ljusdals camping. Står 2 bilar där. Ja, det lyser ju där inne. Kanske har café. Vi får väl kolla. Där är en reception, men det ser jävligt stängt ut. Det står väl någonting vad man ska göra då. Det står privat på det huset. Kanske bor där. Där står en husbil faktiskt. Det står väl där på höger sida, ser du att det står en text. Ja, vi får gå ut och kolla. Kan du göra det? Vackrare vi kan man ju inte få. Och som en björk mitt i också. Så vackert. Ha? Inte att tro. Dricka lite kaffe. Herregud. Vilken vacker vy det var härifrån. Snälla då. Jättetrevlig tjej som hjälpte oss i receptionen. Vi ringde ett telefonnummer och så kom hon och öppnade. Och det var holländare som ägde den här campingen. Och egentligen var det inte öppet, sa hon. Men de har, när de är där så har de öppna grindar, sa hon. Och där borta i servicehuset. Där. Och här står vi med hubben nu. Så jäkla fint. Vi står till och med på gräs. Det verkar vara hårt underlag. Och här kommer hundar också. Ska vi kolla servicehusen? Du, vad är detta för en liten plutt? Ja? En jättefin sandstrand där nere. Det var som ett litet glampingskjul där och som är, vad heter det, badtunna och lite olika grejer där. Minigolf om man vill spela lite minigolf. Sommaren. Och där är stuga nummer 14 så de hyr tydligen ut stugor med. Vi ser. Här var det öppet. Och här var ju rent och snyggt. Toaletter. Och här var dusch. Ja, vad bra. Inga pengar här nu. Nej, det är det inte. Ja. Ja. Vad fint det är här, säger Carola. Ja, men vad käckt då. Här är toaletter. Här är nog mycket folk på sommaren kan man tänka sig. 240 kronor betalade vi. Det stod aktier på väggen så jag frågade om de hade aktiepriser. Så ja, jag vet inte. 240 fick vi det för och hon sa att på väggen stod det att det kostade
280 utan el och 310 med el, men det kan ju ha varit ett vinterpris vi fick det. Så det är väl okej när man har alla faciliteter. Och så finns det tömning där, gråvattentömning, och toatömning fanns där vid den dörren där. Och där är gråvatten. 18:e säsongen, och jädrar. Jag har haft i många år. Många stugor har de här. Och här nedanför ligger stranden. Jättefin strand. Nu kom solen också precis. Jäklar vad fint det var. Och alla lantgårdar och allting som är på andra sidan sjön där. Det ser fint ut. Och så är det ljusblåa, vad heter det? Ensilagebalar. Vad var det ljusblåa var för något? Prostatacancer, ja. Nej då. Va? Är det varmt? Aj. Nu tror jag knappt till i lillfingret på mig. Sånt där blodkärl som brister. Det är fint här på sommaren nu. Ja, du fick din broschyr. Ja. Det var ju skönt fint. Den tar vi, sa polisen. Nu testar vi en ny bira, definitivt, som heter Dalom Lager. Bryggd med citra, står det? Ja. Citra. 5%. Det står inte så jäkla mycket på den här. Det är lite dåligt ljus här nu. Oj, den var ljus som fasen. Och så får vi en perfekt skum. Nej, vad heter det? Löddertopp. Löddertopp. No. Topplöddret. Det luktar gott. Var det gott? Ja. Har du citrus? Smakar lite mer parfym än den igår. Den igår var godare. Tycker du? Den var lite mer Jag besk. tycker den var fräsch. Den var lite besk. Jag tycker den var jättefräsch. Den var lite fadd i bubblorna. Det var dåligt med bubblor. Vi har dukat upp lite grann här för att ha en liten mysig eftermiddagskväll här. Eller vad man säger. Med lite kex och lite hemmagjord, vad heter det? Inte lingon utan tranbär. Och så lite ost, oliver, tomat. Gott. Hoppas det. Skål älskling. Skål. Och här ligger en liten och gny. Alice. Som ska få. Titta på huset. Du får inget. Vad är det lilla Harley och låta sig? Det är varmt här inne nu. Är det här din underlägg? Ja, det är min datorlägg. Den kan ligga där. Vi har varit och duschat här borta nu. Och jäkla goda duschar. Varmt och gott vatten. Och bra egentligen på alla sätt. Men det finns en grej som jag tänkte jag kunde dela med mig av. Och det har hänt mig 2 gånger nu. Sådana här duschar med sensor i. Man drar handen framför sig så startar duschen. Fan, jag har gått på det tidigare alltså. Så när man är färdig så ställer man sig och torkar sig med handduken. Man går inte ur duschen utan man står där och torkar sig. Vad händer då? Då startar ju duschjäveln. För andra gången nu blir man ju dyngsur med handduk alltihopa igen. Då är det lätt att bli lite irriterad. Och samtidigt som det så slocknar lampan. Ja, och samtidigt slocknade ljuset i hela duschutrymmet. Så det var helt mörkt där inne. Så ut och vifta med armarna för att försöka få ljuset att tändas igen. Det tändes inte med en gång. Jag fick gå till ytterdörren typ. Carola stod i hytten bredvid och vi stod och skrattade som fan för det var ju liksom kölsvart där inne.
Vilken fantastisk morgon alltså. Helt otroligt. Och det har inte regnat i natt heller så att det är, jag ska inte säga att det är torrt men det är i alla fall inte dyngsurt när man kommer ut på morgonen. Så att nej, det är bra. Skyddet fram på bilen är faktiskt någorlunda torrt, det är inte blött. Men vilken morgon, ni ser sjön som ligger här bakom. Det är väldigt vackert här, väldigt vackert. Hundpromenaden är avslutad och frukosten är intagen. Carola ska fixa och dona lite i husbilen. Toalettbestyren är avklarade och så vidare. Så att vi börjar bli klara att åka härifrån. Men vi kommer nog återvända hit igen tror jag. Den stranden som är där nere, jag kan tänka mig på sommaren, det är ju jättefint att bada där nere. Vad är det du babblar om? Vad är det du babblar om? Lugna ner dig. Jävla pucko kan du vara själv. Ja, då lämnar vi den här campingen. Jag tycker definitivt att det är värt att åka hit om man är i närheten. Och speciellt på sommaren. Det kommer vi att göra. Ja, det kommer vi att göra. Och väldigt trevlig kvinna också. Där borta stod vi. Där borta. Och här är minigolfbana och glass och allt man kan tänka sig. Man har en liten utservering här på sommaren också. Och så bor de här i det här röda. De bor i detta röda fina gamla huset så de har ju full koll på alla människor. Kanske vi kan få bo där. Är det lilla röda? Ljusdals camping. Jag vinkar ifall det. Ja, vad fin den här kyrkan. Sväng höger. 1925 är den från så den är inte så där jättegammal. Klockstapeln har man lite speciell. Alla de här husen, eller flera hus här var ju lite speciella. Men den stora och fina. Nu börjar det regna där. Det är aldrig sol samtidigt. Det är körsvart i molnen där borta. Det är vackert med de här gula bladen på björkarna. Ja. Där borta var vi och käkade igår. Det var jättegott. Järvsö centrum. Pizzeria och krog. Det är ett fint gammalt hus. Det är inte stort Järvsö. Men nu har vi varit på Ica och handlat lite goda grejer till lunch och till middag. Väldigt fin Ica-butik. Jag fick till och med inlagd strömming. Stekt inlagd strömming. Köttbaren hette ju det där som var i Hudiksvall också. Ja. Ja, då är vi nog ute ur... Det är Anders fikabord. Ska vi se, vi ska rakt fram här va? Vi tar en liten sväng ner mot Orbadens camping för skojs skull. Det står någonting här. Det var fint i huset. Jädrar vad gulligt. Heter det. Pepparkakshuset. Fast vad gulligt det var. Bor det ingen där? Nej, det gör det inte. Här är Orbadens camping. Ja, det är stängt.
Jäklar vad gult det var det. Men det blir höstigare. Och ändå är det fullt med löv på träden. Kan man stå på denna parkeringen? Där ligger ångbåten på land. Lite tråkigt väder för det regnar. Det är jäkligt tråkigt. Men här tänkte vi att vi skulle parkera i natt. Eftersom vi ska till en verkstad imorgon. Och det finns inget som är öppet för husbilar. Så att det är liksom inte så mycket att göra då. Den är jäkla fin den här ångbåten. Hallå va? Parkerade i Långnäs bredvid ångbåten där. Och såklart gärna körde lite runt här på parkeringen för att hitta den mest optimala parkeringsrutan. Då ser jag en liten jävla A4-lapp som någon har plastat in och satt på en byscha där borta. Där det är en husbil. Jag såg inte ens vad det stod för det var så små, men jag förmodar att det var att man inte fick stå här med husbil. Ja. Men jag skiter faktiskt i det. Vi står kvar här. Det är höst, sen höst och inga bilar nästan här. Och så vi stör ingen. Det känns som, och nu ska jag äta stekt inlagd strömming på macka. Och jag ska äta sill. Yummy for my tummy. Jag är lite hungrig. Sen ska vi dricka kaffe och äta fika. Kolla här. Alltså, jag är inte barnsligt förtjust, men jag är jäkligt glad i inlagd strömming, stekt inlagd strömming. Jag har gjort det själv någon gång också och det blir jättegott. Vad tycker ni? Gillar ni inlagd strömming? Nej, säger de det. Jo, men om du gillar det så kommentera gärna. Det ska vara skoj och få lite inblick i hur många som gillar inlagd strömming. Kom ihåg det nu. Ja, det är väl lättare att fråga vilka som gör det än de som inte gör, för det blir så många. Nej, det var helt fel. Om du gillar inlagd strömming så kommentera. Då står man lite sån här god spå heller på också. Det blir det själv. Ja, det är bra. Vill du smaka den? Ja, får jag smaka på spadet? Det är Doppa din gaffel för du måste mata mig, jag har ingen gaffel. Du får några fiskebitar med det också. Åh, vad torr han var. Han var sådär hård. Hård? Konsistensen. Ja. Det var inte som sill direkt. Jo, det är sill. På vägen hit så stannade vi i Järvsö och var inne på en superfin ICA-butik där de hade en charkdisk. Jättefin charkdisk. Så vi kunde inte låta bli de här kotletterna. Marinerade rökta kotletter tror jag det var. Och så har vi köpt en god potatissallad där med vitlök. Lite morot och så. Och så ska jag testa en Lalla lager. Eller Lala lager. Lala lager. Det låter som barnprogram. Jalla, lalla. Holly, du har fått mat. Gå och ta maten. Varsågod. Så nu är fukttestkontrollen på hubben avklarad. Och det fanns faktiskt ingen fukt någonstans. Hur skönt känns inte det? Helt otroligt skönt. Så nu ska vi åka hem. Och vi är färdiga för den här lilla turen. Men vi kommer tillbaka. Ja, men nu känner jag att detta hållet. Vi kommer tillbaka med flera goda episoder och ni hänger med. Tack för att ni har tittat förresten. Ha det nu bra allihopa. Hej då!